All on fire, Mike. Hej på allihopa, välkomna till Fire Mike testar. Idag tänkte jag testa den här. Capri Sun. Eller Capri Sun, det borde vara en känner att uttala det. Men jag kör Capri Sun och det är då multivitamin. Och som ni ser, är där. Ser en liten prislapp, så jag säljer den i affären. Men när den här filmen kommer att publiceras kan jag inte garantera att det finns någon kvar. Men vi får se hur smakar de här. Just nu har vi fått in dem så att det ska bli intressant att checka den här modellen. Ja, här är ett litet jäkla hål här uppe. Eller lite grej. Där ska man försöka få in den här. Kanske. Japp, det gick. Perfekt. Så där. Ska jag bara ta och fixa den här också samtidigt när jag håller på. Så där. Då ska jag testa den här. Hur smakar den? Förbannat god. Mm. Riktigt jävla god. Mm. Mm. Jag säljer dem på endast 5 spänn styck. Ja, det här för sig, det var faktiskt ett bra inköp. Skulle nog köpa fler i alla fall. Mm. Nej, de här var snuskigt goda. Mm. Så de kan jag väl rekommendera. Lätt 10 av 10 på de här. Skitgoda. Ni får ha det riktigt jävla gott. Så ses vi i en annan video. Glöm inte bort att ni är bäst. Tjingeling!